fysioterapeuter som har fått igång motoriken. Och du vet aluminiumteknologin har ju kommit så pass långt att man ser ju nästan inte att den halter igång. Du kødder? Du kødder? Ja? Fy faen. Hvordan kan du kødde med det sånt? Tror du virkelig det finnes landmine på skjømme, eller? Jeg vet hva faen jeg. Altså, du kan ikke kødde med sånne ting.